Therese Johaug utanför pallen, det hör inte till vanligheterna. Hur var det här loppet för dig? Nej, det var kanske inte helt min bästa dag i skisporet idag, men det är sånt som sker när man går många renn på så kort tid, så går det lite upp och lite ner, och idag var det lite stang ut för min del. Vad var det som saknades för din del? Ja, jag tror på att jag fick ett fall i starten som jag kanske skulle ha undgått, och så blir du lite på något sätt stressad av det kanske. Hur kändes skidorna idag? Nej, det var grejt. Det var en liten situation med Ingvild där i slutet också när hon bröt staven. Hon berättade att du hade kommit fram och bett om ursäkt till henne. Varför då? Jag vet inte riktigt helt om vi häktade lite så som vi kanske gjorde i Toblack. Lite osäker egentligen och vad som skedde där. Ingen seger i förra loppet nu utanför pallen. Vad tänker du kring avslutningen här? Jag ser fortsatt positivt på avslutningen. Sist jag vann Tour de Ski så var det jag nummer 3 eller 4 på den 10 kilometern här. 6 sekunder bak, akkurat som idag. Och det går lite upp och lite ner, så jag har inte gitt mig ännu.